Det här är Kim från Guinness of Sweden. Hon kommer prata om Bad Girls and Bad Boys. Den här veckan på fredag när hon förlorar år. Och klockan är 00:35. För 5 minuter sedan försökte hon spela in ett inlägg där hon typ kappar sig totalt. Jag måste helt enkelt säga att jag är lite smått ont. Men jag är jävla roligare än dig. Det var inte mitt fel. Som sagt, det är bad boy, bad girl. Den här kvällen. Jag måste påbörja. Jag har umgått som är helt jävla härliga människor. Jag umgås med min moster. Som är lika gammal som mig. Jag måste tillägga. Som sagt. Konstig situation. Konstig förklaring. Så jag kan bedra den. Men i alla fall. Jag låter konstigt. För jag var sjuk. Över veckan. Och. Som sagt, jag tar lite för mina krafter. Och jag vet inte hur det kommer att sluta. Men i alla fall, jag ber mig min förlor idag. Eller så att det är dagen efter 22 oktober. Men vi förlorar den 21 oktober. Så fuck you. Mitt hår börjar bli långt. Men i alla fall, jag kör och tycker att det är fina så. Det är inte lika ofta, men jag får en levande kant som ni ser. Som jag inte vill lägga sig ut när jag vill. Men i alla fall, jag kan dock tillägga att jag var den som lite de här bergrasen. Och jag kan säga att jag är inte stolt över det. För att man grejer med oss, då snackar om sig själv hela jävla tiden. Alltså när man får såna här tillbakablickar på hur man har varit, hur man har betett sig och liksom. Men vet ni vad grejen liksom, och ni som känner igen er, ni borde verkligen förändra. Alltså, vilket en brud skulle liksom gilla att ni liksom bara, åh men känner bruden, ska vi killa bara. Inte för att jag var så, men. Det finns ju de som är det. Liksom. Jag var inte snäll mot mina flickvänner. Idag. Jag var otrogen. Jag var otrogen. Många gånger. Och jag kan säga att jag inte stått över det. Men det var någonting jag ville då och det var det jag ville göra. När jag tittar tillbaka idag så känner jag bara liksom, shit, men fan tänkte jag på liksom. De förtjänar inte det här. Liksom, de förtjänar inte den personen jag betedde mig som då för. Jag kan bara tänka mig en person. Som förtjänar det bästa av mig. Nej, två. Och liksom. Och de andra skickar vilket. Och fan. Då betyder det sig så sitter de med. Och liksom. Och jag har liksom. Den där jag sökt efter det var bekräftelse. Att. Jag var verkligen syntes. Jag hördes. Jag. Som sagt. Att det syntes liksom. Att jag blev omtalad. Det kunde inte vara jävligt bra. För att jag fick ett rykte som Barnos största player. Och jag har verkligen stått över. Liksom, det är någonting som lepte mig än idag. Att jag liksom fick det här riktigt bra. Men det är så jävla fet player. Det liksom. Om alla brudar du ser. Liksom, det är inte den jag är idag. Nu är jag med min flickvän. Och jag liksom insett
Jag har insett vad hon betyder för mig. Vad hon verkligen... Vad hon... förtjänar. Om man säger så. Jag sitter och tittar på mig. Jag ser typ konstigt på nära hållet. Men jag skiter faktiskt mycket. Men där var jag så bara just. Själv så hade jag inte tänkt på det för 5 år. Inte så som jag var. Det hade jag varit ändå. Om jag hade trott att en bad boy liksom på oh shit, nu ska vi mucka med buffa. Nej, oj. Men ni fattar. Liksom, vad ska mucka hela tiden? Alltså grejerna, jag har varit den som har varit på att slåss. Men gjorde någonting mot mig, jag... Den hördes. Men liksom, jag typ tände till och direkt blev typ skit, så jag blev skitdaj, liksom bara, åh, men jag ska slå din jävla fucking bror, jag ska nitta henne. Men jag gjorde aldrig det. Så, inom sinnen så kände jag att det inte lönar sig, att inte känna någonting till. Liksom, jag var jävligt bra på att mucka och vara uppkäftig, men det, helvete, det är än idag. Om man börjar käfta mot mig, jag står där så här nära från facet och står och bara, om man vill mig någonting eller? Liksom, det kvittar om killarna vart har en meter längre än mig. Okej, okay, en meter, det låter lite långt. Men alltså jag menar, jag är ännu sjuk. Nu gör jag lite där, jag känner. 1,67, jag är 1,67. Hade han varit så 2 meter lång, jag hade skitit vilket jag hade stått där. Så här framför mot hans face. Han hade varit på min kompis, eller mycket med mina vänner. Jag skitit vilket jag stod där. Tjafsade. Så det blev lite helvete. Jag kallar till sig. Det är nackdelen med att vara lite motor, faktiskt. Det är en grej när man är full. Okej, okay, och jag är inte stolt över det. Och så måste jag säga, bad girls. Nej, better freaking and bad in the reality. Okej? Okay? Alltså jag hade aldrig tänkt på det. Jag gillar fler tjejer, men... Ni vet det där. Jag gillar extra, ni vet. Liksom, visst, det kan vara något händande ett tag, men... Inte längre, när de är svartsjuka, de är psykon, de är helt onödiga skallen, jag vet. Och jag låter som att jag kommer från Malmö och är blatte, men... Ska vi sätta... Nej, skitsamma. Men i alla fall... men i alla fall, jag skulle kunna vara personen att inte acceptera det idag. Så att jag är 23 år gammal, jag är yngsta femman, jag är 23 år gammal. Jag har vuxit upp. Jag betedde mig som när jag var mellan... Jag försökte när jag var 16, lyckades när jag var 17. Sluta med den när jag var 21. Och grejen är alltså att jag kan bara tala från egen erfarenhet att få butcha från sådana som jag. Det kanske är så när de är i den åldern. Så att butcha som alltså små killar, liksom de har blivit bekräftelse, de har verkligen försöker kunna du får på sig hur det känns som snuffar. Det är som att de kan klara av det, de kan. Men när det väl gäller så bara... Det är som det så är. Men jag skulle aldrig tända på det i alla fall. Jag får skriva ner på att komma. Jag har typ någon har sagt mycket för
Klockan är kvart i ett och jag har pratat i 3 minuter nu. Jag har haft en underbar kväll. Jag har varit en ångest att jag är och jag pratar med mig för kväll. Hon kommer för härligt bra besök för mig. Alltså nu, det är varken ingenting jag kan inte vad jag var sen. Nej, hon är gravid. Men vi har varit tillsammans ett år på måndag. Den klockan på oss till år 2. Och jag är så jävla lycklig. Så det finns ingen som kan slå den lyckan. Alltså, det var så sånt att jag var honom. Jag förstår mer om motgångar. Ja, alla. Jag har inte mött på ett års krisen än. Men när jag kommer väl den smarta människa jag kan tänka mig. Hoppas inte det. I alla fall det jag ska. Ni får fortsatt på fredag och ni får ha så kul. Jag ska sitta här. Okej. Nu håller jag. Nu skitkommer. Ni får fortsatt på fredag kväll. Ni får ett jävligt kul. Ta det lugnt. Jag inte får fulla förstånds-tanken. Men lagom. Så ni får en jävligt chill kväll. Och så bra.